Okej, hej och välkomna till dagens video som är äntligen en mukbang. Alltså jag har saknat att spela in en mukbang och jag cravar sushi, så att det blir 2 flugor i en smäll. Så bra. Vi har en liten loka med oss, en misosoppa och idag så slog jag faktiskt inte på stort, utan jag nöjde mig med en 12 bitar. Det är för att jag är inte så extremt hungrig, så att jag känner att ibland måste man lyssna på hungern. Ja, det kan vara bra. Men ja, och som vanligt så har jag köpt det här på fina sushibar.se som finns här på Värmdö. Nej men ser ni? Vad vackert, vad vackert. Måste öppna den här lokan. Så jag har i alla fall bett er ställa frågor till mig som jag ska försöka gå igenom nu under denna lilla mukbang. Kan vi nöja oss med det här eller? Tack, då kör vi. Och som vanligt måste vi äta innan vi börjar snacka. Alltså vi var gött! Det var länge sedan. Alltså så länge sedan jag var på sushi bar. Alltså de har så, alltså det bästa sushi. Okej, ska vi börja med första frågan då. Först här, vart är din skinnkavaj ifrån? Och det är den här som jag hade då på storyn som jag la upp när jag bad er ställa frågor. Och den är från Naked. Vad hände med att du skulle klippa kort? Vill ha video? Jag vet, alltså jag var ju liksom typ en dag ifrån att klippa av mig håret. Men så tvekade jag för att jag var med mina kompisar och jag bara, ska jag klippa mig? Och alla bara nej. Jag bara, va? What the hell? Jag trodde verkligen att alla tyckte det. Och sen så nu de bara, nej du har så fint hår. Så nu sitter jag fortfarande i så här, ska jag ha det så här? Eller ska jag vara cool och bara klippa av det? Snälla hjälp mig, för jag kan inte bestämma mig. Vi tar en California. Man måste alltid ta lite av allt. Lite wasabi, lite ingefära och lite soja. Så har vi smack rätt in i munnen. Halleluja. Halleluja. Vad är dina planer resten av året? Alltså egentligen så var planen att resa mycket. Men eftersom det är fortfarande corona och ett problem och sånt där, så blir det väl inte så mycket av det. Jag ska ändå försöka göra lite små weekends om det går inom Europa. Eller åka till Portugal igen där mina föräldrar bor. Annars är det bara jobba och utvecklas. Jag vet inte, snälla. Vem vet vad man ska göra 2020, det är ett kastår. Jag tar en grillad lax. Uff, satan i gatan, vad nice. Där, sådär. Men gud, skandal! Jag har inte öppnat nison. Skål. Oj, vad gott. Nej men alltså. Alltså det är så fint, så vackert och det är så gott och det är så sugen. Har du haft någon slags relationsångest under ditt förhållande? Men ja, absolut. Om jag fattar frågan rätt i alla fall. Att man sitter och funderar på liksom om det är rätt just nu eller om det är... Alltså, det är klart jag och min kille träffade varandra när vi var så himla små. Så det var ju alltid mycket så här. Man träffar varandra för ungt och... Ja, absolut. Jag vet inte vad jag ska säga. Bra att jag svarar. Kanon. Fan vad gott. Jag anar inte. Nu vill jag smaka en avokado här. Hur ofta äter du skräpmat? Var en fråga. Jag har haft skitdåliga rutiner. Jag äter typ skräpmat varje dag. Eller skräpmat kanske är fel. Onyttigt då, eller vad man säger. Men jag försöker nu vända på det. Jag försöker liksom att inte trycka massa onyttigheter varje dag. För jag känner ju att det är liksom, man mår inte bra av det. Så jag försöker jobba på det. Det är en daglig fight. Så att säga. Det var gott, ja. I alla fall jättemånga av er har frågat framtidsplaner. Vad mina framtidsplaner är. Och det är jättesvårt att säga. Alltså man har ju drömmar och mål. Men det är svårt att säga planer. För att inget är ju planerat. Men målet, eller alltså framtidsplanen är väl att... För det första, the ultimate goal är bara att vara så jävla lycklig och nöjd med tillvaron som möjligt. Men vägarna, eller det som kommer få mig att bli det...
hallå? Hur jag ska bli det är ju att resa mycket, vara liksom, bo utomlands eller vara runt i världen. Jag mår verkligen bra av att vara, liksom se andra kulturer och träffa nya människor. Men också att jag ska lyckas inom karriären. Så att jag vill ju verkligen bara bygga på det här så mycket mer med YouTube och allt sånt där. För jag tycker det är så jäkla kul. Men förhoppningsvis att jag kan jobba med fler kreativa saker som musik, skådespeleri, tv, skriva böcker. Alltså jag vet inte vad, men jag vill bara göra allt kreativt som handlar om mig. Nej men, nej men ja, perfekt. Så är det. Hur har du fått så långt och fint hår? Men alltså jag vet inte. Det är inte så, I have a secret. Den här produkten. Nej. Utan jag tror jag bara är född med tjockt, långt hår. Ja, det växer som ogräs. Det har alltid varit tjockt och långt och ja, jag vet inte. Gener, I guess. Roligt svar, men så är det. Så bara, nej, jag har länkat magiprodukten i beskrivningen. Tar du den produkten inom en vecka så får du sånt här hår. Nej. Hur är din relation med Linn? Jag antar att du menar Linn Ahlborg för att hon är ju kändis, va? Oj. Nej men alltså den är väl bra, men vi ses ju typ inte så ofta alls. Det är väl svårt att veta liksom, alltså vart man har varandra, för att vi hörs ju lite hela tiden och när vi väl ses så känns det ju som att vi sågs igår. Det är så naturligt och jättehärligt och jag tycker hon är så jävla skön. Men det hade varit roligare om vi kunde ses oftare och bygga på relationen och bli liksom lite mer... Perfekt. Planen på att besöka Paris igen. Alltså jag saknar Paris så mycket. Alltså förra året bodde jag där. Jag har helt glömt bort det. Det är helt sjukt. Men jag saknar verkligen Paris. Alltså jag skulle vilja flytta tillbaka dit i typ 1-2 månader. Alltså jag skulle vilja åka nu. Så att jag saknar och vill verkligen boka. Alltså jag har redan kollat biljetter. Alltså jag har ju en känsla att jag vill boka nästa vecka. Men vi får se. Men förhoppningsvis så inom kort så åker jag. Men då några dagar bara och få liksom träffa vännerna där och bara få lite Paris-feeling så att säga. Ska på dejt imorgon och har lite smått panik. Vad ska jag ens ha på mig? Tips. Kör slampigt, horigt, då är du där. Jag skojar. Vad pluggade du till innan? Jag pluggade marknadskommunikation på SU som är så här inom reklam, PR, media. I don't know. Hur träffades du och Benjamin? Vi träffades på en fest. Nej men ja. Vi träffades på en hemmafest och det bara sa klick. Nej men på riktigt, alltså på den festen första gången vi sågs så var det en kompis som wingade oss lite. Men vi satt typ hela kvällen i soffan och höll hand, alltså så här. Och bara höll på så här med varann. Cringe, men alltså ändå cute, eller? Jag vet inte. Har du funderat på att göra bröstförstoring? Är det någonting ni tänker på det? Nej men typ inte. Det är väl klart ibland man har lekt med tanken och bara tänk att ha sillisar. Nej men man har tänkt att så här, men nice att göra typ. Jag har ju många vänner som har gjort liksom. Men alltså nej, det känns inte som att det är jag. Jag gillar typ ändå mina bröst. Om de är så små, men låt dem. Cute and perky. Men mina bröst är så weird för att i alla fall när jag var yngre då hade jag stora pubertetstuttar. De försvann ju sådär sen när jag blev äldre. Så det var ju bara såhär bye. Det var som att man stack hål i en ballong. Så, nej men det var tragiskt. Men sen så när de hade varit små så himla länge så blev jag så himla bekväm. Och det blev så vant. Och jag tyckte att det passade mig och så här. Ja. Och nu, alltså inom en vecka, alltså mina bröst har typ blivit stora. Jag vet inte om man ser, men alltså nu har jag för sig BH på mig. Men alltså alltså hallå! Nej men alltså så jag behöver ingen bröstförstoring. Nej jag ska. De kommer ju krympa nästa vecka igen. Men ja, nej jag vill inte göra bröstförstoring. Vet ni vad, jag glömmer ju att äta. Det här är ju katastrofalt. Alltså laxhacken. Nej men jag ger upp, den är så god. Alltså gud jag är så inte hungrig idag. Vad är mitt problem? Oj. Nu tar vi en krabbmix. Den är också så jävla god, va? Okej.
jag och min kille ska försöka igen efter ett breakup. Hur vet man om det är rätt? Alltså det vet man väl aldrig så. Men jag tycker att det känns himla tydligt. Alltså för det första hur stark dragningskraft man har. Alltså det är väldigt tydligt hur, om man dras extremt hårt till varandra och det är så stark kärlek. Men sen också, det tog väl slut av en anledning kanske. Så nu är det ju viktigt för er att se, har ni mognat? Fungerar ni bättre? Har ni lärt er? Hur liksom fungerar relationen idag? Och är det rätt nu? Eller är det fortfarande saker ni måste jobba på? Eller så här, ja, time will tell. Men det är klart att du ska försöka. Och så får vi väl se om det funkar. Annars vill det bara göra slut igen. Oj, men alltså jag är så mätt. Förstår ni? Jag är inte ens ätit 12 bitar än. Och jag är svinmätt. Riktigt obehagligt beteende. Vad tycker du om stjärntecken? Alltså vad är en fucking stjärntecken? Det är påhitt! Det är, nej. Jag tycker att folk som tror på stjärntecken är korkade. Men alltså jag skulle typ tycka att det var kul om jag trodde på det. Fett kul. Men alltså nej, jag har fördomar. Jag har det. It's fucking bullshit. Jag är jungfru. Men jag är inte i närheten av att vara lik jungfrus personlighet. Eller det som alltid står så här. Ja men det här är jungfru. Jag bara, det där är inte jag. Så där, nej. I don't believe it. Men kul om du gör det. Jag vet inte. Men hörni, jag tror det var det. Det var inte så mycket mer roliga frågor. Alltså jag vet inte vad som är med mig. Men jag börjar bli fruktansvärt mätt. Skittråkigt. I know. Jag är lite stressad för jag har skitmycket att göra idag. Det är fredag och jag ska ha gäster senare idag. Så jag ska fixa och dricksa. Vi tar en till laxhack. For good old time's sake. Och med laxhack i mun, nu säger jag tack. Tack för att ni tittar på denna video. Glöm inte gå in och prenumerera, gilla och kommentera. Och så ses vi i nästa video. Bye!